En, två. Vissa tycker om att måla djur på väggen. Andra chillar mest i grottan och vill koppla av. Så är inte jag. Hur kan man inte vilja roa sig med denna? Det är ofattbart. Man kan jaga med den, man kan slicka på, man kan spela med den, och den är snygg att titta på. Med min bonkaklubba löser jag det mesta. Ärligt talat är min klubba nog den bästa. Ingen klubbar mer än jag.